Direkt gestern Abend. Šo de on kaza, i da bi se go jenom liti greje, su mi ti jaka lijevo i tam. E ne redu. Fešta greje po bli veskam. Den är viktig för jag har alla mina dagliga redskap här inne som jag behöver. Det är en Louis Vuitton-väska. Den är inte så billig. Matcha alltid ert bälte med väskan eller skorna. Annars ni kan inte stil, jag lovar. Om ni behöver hjälp med stil, säg till. Man säger jag är sexy, men man har inte sett mitt ansikte. Förstår jag? Det är sant, då det måste vara något annat. Andra grejen. Snus. Jätteviktigt. Börja inte snusa, det är dåligt. Men ifall ni börjar, använd Göteborg XR Strong. Den är bra. En annan grej inte kan leva utan. Min telefon. Jätteviktigt. Få mig att rulla under vardagen. Har mina anteckningar här. Alla låtar. Som ni ser. Många på gång. Jag insåg förra veckan att Twitter är värsta grejen. Så jag har flyttat över nästan allt dit. Så det är bara att gå in och följa mig. The real one cuz. Utan punkt. Vilka följer du på Twitter? Ska vi se nu, jag följer. Jag är lite fin du vet. Jag följer Hasty B, en bra producent. Migos, Rihanna, Quavo, Complex i USA, Young Thug, 21 Savage, Drake, Kodak Black, Lil Baby, min favoritartist, Gunna, Meek Mill, också en av mina favoriter, Soulja Boy och Young Boy. Och J-Lo, glöm inte J-Lo. Vi skaffade det samma dag. Gina följer han också. Den är också viktig. Pengar är viktigt. Det är riktigt ganska bra. Man vet aldrig vad man gör under dagen. Viktigt. Jobba så får man pengar. Och sen min mask. Den är också viktig. Ni får inte se mig här. Ni kanske får göra det, jag vet inte. Men tills vidare, jag förblir hemlig. Och folk försöker verkligen ta fram bilder på mig. Och hittills har det inte funkat. De lägger massa bilder på andra personer. Och det är 3-4 olika personer, men det är bra. Fortsätt, jag får bara mitt namn att bli hetare. Viktigt med vätska. Red Bull, det startar dagen bra. Jag kan inte leva utan de här heller. De betyder mycket. De här, en fick jag en present av en kompis. Anna tog jag av en kompis. Och den tredje tog jag också av en kompis. Ja, lite taskig. Ska du inte lämna tillbaka dem? Nej. Jag tog dem, de fick pengar. Därför pengar är viktigt. Tack för att ni kollade. Det är One Cause här. Kommentera saker som ni inte kan leva utan. Så ska jag visa er lite grejer jag inte kan leva utan.